68 tone LR 68 or tone LR 68 32. They're bar mark of Baryaris Nova med konstant hastighet efter 2 timmar per snöfallet. Rita en enkel graf som visar ett möjligt sätt på vilket snödjupet ändras med tiden. Så det beror på om den här är en timme, 2 timmar då, så en timme, 2 timmar. Och om ni tänker att det här är cm då, så. Och det beror på hur djup vill ni ha. Så det kan hända att den där, sen slutar det då där. Sen kommer det att fortsätta så. Men om ni vill ha bara kanske som i Gislaved, så det är inte så mycket. Så kanske det är bara 5 cm, så det beror på där. Och sen fortsätter så igen då. Efter 2 timmar, här är 2 timmar. Aha, här är 2 timmar, förlåt. Här. Eller vill man ha den djupet då, så blir det stället så. Och sen fortsätter man så. Så det beror på.